Hejsan och välkomna till vårterminens första B-ringnytt. Som allting annat här i vårt samhälle så har ju även vi här på skolan blivit drabbade av covid och därför kommer det här B-ringnytet lite senare än vad det kanske hade gjort i normala fall. Däremot så ser vi ju verkligen fram emot att man öppnar upp nu från och med nästa vecka, att mycket av restriktionerna försvinner. Så håll utkik vad som gäller, men i de flesta fall så är det en återgång till hur vi hade det 2020 innan vi började med alla de här karantäner och testningar och så vidare. Vi har ju haft en stor sjukperiod här nu, och vilket innebar att bland annat att hjulet stängde till. Och det var fantastisk uppslutning av både er vårdnadshavare och av Coop och ICA som levererade frukt till oss här på Beringsskolan och de övriga skolorna. Ett stort tack och en stor eloge till er alla som erbjöd sig. Vi hade elever som då kanske, ni som vårdnadshavare hade tänkt till att någon hade kanske missat informationen, så man hade fått med sig lite extra till måndagen där, ifall det var någon kompis som inte hade någon matpaket med sig. Ett stort tack till er, och det var fantastiskt att se hur ni ställde upp för oss under de här dagarna. Samtidigt så passar man ju på att göra lite nyttigheter av frukten som vi fick, och det gjorde bland annat särskolan. Terminen har precis börjat, vårterminen, men som vanligt så har vi lite bilder härifrån. Denna gången är det årskurs 4 som är på UC och laborerar lite grann. Målet här under våren är att vi ska försöka få med lite fler elevbilder och vad man jobbar med i de olika klasserna och så vidare. Så håll utkik här framöver, för då kommer vi att förändra B-ringnytt till att inte bara jag som står här och pratar, utan ni kommer även att se elever jobba och likadant lärare, hur de planerar och så vidare. Så att till dess så önskar jag alla en riktigt, riktigt trevlig helg. Hej!